Slovenien. Nej, förlåt. Slovakien ska det vara. Det är samma sak. Det är högt upp i bergen och har så gott som full gas. Och så stiger här och hoppas jag är uppe på toppen nu. Det är väldigt trygg. Men det har varit ganska trygg. Här ser man lyfter. Det saknas snö. Men det är väldigt fint på vintern. Det är inte så roligt att köra här då förstås. Jag hoppas de sköter plogningen bra. En väldigt kraftig stigning, alltså 30 km gör det här uppe på backen. Så det är 22-toppen. Här ser vi ju. Vackert. Inget trevligt att köra lastbil.